identifiera hur det fungerar då. Så här är vi inne i Google Map och går jag in här och tittar på saker och ting så finns det ju då objekt här och det kan man lägga till Rosenträdgården här till exempel. Och då när jag klickar på den, då kommer den upp här till höger. Har man då tur, så den här var redan, den var redan kopplad. Och då betyder det att den här har i Wikidata, för nu har jag en plugin då. Så att så här heter Rosengården i Google Map. Så det var ju coolt. Går vi och tittar på, det jag har förstått nu det är att ibland så finns det och ibland finns det inte. Och petissan har vi också kopplat. Så det var ju coolt. Bageriet. Så här ska jag nog kanske lägga in alla 50-60 museimiljöerna. Och då är vi tillbaka till det här filosofiska. Är det museimiljö vi ser eller är det ett husobjekt? Här kan vi se att det inte fungerar. Och det kan inte jag påverka som jag förstår. Men här har någon lagt in bageriet, tagit kort. Då kanske det var världens bästa kort. Men sen så har de bara sagt att det är en koordinat. Så går jag titta på Älvrosgården. Så är det deras plats. Här skulle man kunna lägga in varje hus. Och den har vi redan kopplat. Och då finns det. Är jag säker på här nere att det finns Google Map ID. Där har vi, och här har vi då så snyggt så att vi har dels till kartan. Sen har Google också ett nytt ID till sin kunskapsgraf där de kopplar ihop sitt. Va? Går vi till H-sjöstapeln så finns det ett Google Map ID men det är inte hopkopplat. Då. Så då gör jag det. Så då fungerar den här pluginen på det här sättet då. Att man säger klistra in. Eller det gör man inte. Man säger jag vill ha H-sjöstapeln. Och då säger de byggnad. Och så connectar. Och då kommer den här och skriva ner till Horsjö Belfry. Så här kommer nu alltså Google då. Googles ID kommer då finnas här nere förhoppningsvis. Där. Vad man kan se är att här har vi ingen OpenStreetMap-grej. Koppling, men i OpenStreetMap så vet de om att det här är Wikidata, så. Och det jag har som visar upp det här, det är då en liten plugin. För jag kan visa hur den ska anges. Men det unika idet för klockstapeln är Way1444. Och då lägger jag in den som i Wikidata. Och då blir det OpenStreetMap-objekt. Så. Och då kommer den att komma ut på den till slut. Det här är då en sökfråga som säger, jag kommer inte ihåg hur den var, men vi får ju dubbelt så många objekt nu nästan med alla museimiljöer. Måste tänka till lite där. Men här är det i alla fall att jag kan säga att de som har kopplingar, nu är det som är Wikidata är ingen transaktionsdatabas och vissa saker är försenade. Så här kan vi se att Älvrosgården då har OpenStreetMap ID:t hos sig. Bonnestugan har OpenStreetMap hos sig i Wikidata. Går jag ner här och tittar så ligger alltså kopplingen. Kulturen av OpenStreetMap-objektet. Ja. Och så kan vi, nu vad den här gör. Det här är en plug-in. Ytterligare en. Fast den här måste man lägga in på ett specialsätt. Så jag kan visa det. Vad den gör. Den går ut och frågar. Jag står nu på det här objektet. Har OpenStreetMap något objekt som säger att det är samma som Wikidata? Så det som görs här. Puff, är att den där sökfrågan körs. Hitta alla objekt. Och så här ser ett objekt ut i den här världen då. Det är mycket nu. Och här har jag också lagt på massa grejer som
vilket färg det finns eller vilken färg på tak och sånt. För man skulle kunna generera upp 3D. Men om vi hoppar tillbaka till, försöker hålla lite fokus här. Så är jag i Wikidata nu. Och då är det så att Wikidata har min profil. Och min profil har en fil som heter Commons. Och där kan jag lägga anpassningar. Så här ligger då. Nu ska vi se här. Panel viewer, Wikidata fast duplicate. Här ligger. Så den här, det här är en rad. Lägger man in den raden i sin common.js så kommer det här att dyka upp.